Coach Pettersson, du mötte Södertälje på tisdag. Jajamän. Tror du den här matchen? Jag tror det blir en riktig holmgång. De är ju för sig, kan ju leda lite avslappnat nu eftersom de är klara för slutspel. Men det är väl nog möjligt att de kan knipa någon bättre placering om de vinner och sånt där. Så att det betyder nog lite. Hur ska du stoppa dem? Vem ska stoppa dem framförallt? Laget 08 Stockholm kommer att stoppa dem. Sen så blir det viktigt som vanligt att få kontroll på gagen så att de inte kan styra och ställa. Och den eviga returuttagningen. Vilken spelare tycker du är farligast i Kings? Är någon enskild? Det är om Adnan får styra och ställa och hålla på och penetrera och kicka av sådana grejer. Givetvis Rickard Eriksson också och Dino Pita. Om Dino kan bli riktigt het ibland. Sen deras importspelare också. Alltså de har många bra spelare. Förra matcherna mot Borås. Då spelade ni bra. Ja, det var nog försvaret som räddade sig där, för vi sköt inte så bra. Spelade ni som ni ville? Jocke Blom hade en liten... han var iskall där, men någon gång då så har man ju sådana matcher, så det var ju skönt att vi kunde vinna när inte han var så bra. Var det ett styrkebesked att ni vann då, kan man säga? Ja, det tycker jag. Vi har många spelare som kan kliva fram och bidra till det här. Men nu räknar vi väl med att få tillbaka ett par till här nu som har varit på skadelistan till tisdagens match. Vilka då? Närmast så är det nog Westerlund och Jolle Gia. Francis får vi nog vänta på ett tag till. Men kanske även Litauen också. Ronaldo. Härligt. Tack. Tack själv.